Hi everyone! Hej allihopa! Välkomna till Form Design Center. Kul att ha er här. Det här evenemanget kommer att hållas på svenska. This event will be held in Swedish, according to information on our website. If anyone is here who do not understand Swedish, I'm happy to give you a summary during the coffee break or afterwards, but I'm not sure. I haven't heard anyone speaking English so far. Vi kommer att filma det här evenemanget och göra det tillgängligt på vår hemsida så att många i landet kan ta del av informationen från idag. Vi kommer att ta en paus ungefär halvvägs när ni kan fylla på lite kaffe och vatten och frukt och lite fika. Vi har med oss idag 2 stycken talare. Vi har Daniel Byström som ska berätta om vår pågående nationella kartläggning av designbranschen. Och Johanna från dataspelsbranschen som kommer berätta om deras pågående förstudie om bättre statistik för kulturella och kreativa branscher. Titta lite på agendan snabbt. Jag kommer att börja med att gå igenom lite introduktion, kortfattad information om Form Design Center och bakgrunden till att vi driver det här projektet och vart vi befinner oss i processen kring att etablera en ny nationell yrkesorganisation för designers. Efter mig så kommer Daniel upp på scen och berättar som sagt om kartläggningen. Klockan 2-ish tar vi en liten paus och sen så kommer Johanna Nylander att berätta om förstudier och om dataspelsbranschen. Sen blickar vi lite framåt mot slutet, pratar om nästa steg och sen så rundar vi av vid klockan 3. Till att börja med kan jag berätta kort om mig själv. Therese Alstin heter jag. Jag är utbildad industridesigner från Lunds universitet och jag har varit egenföretagare större delen av min karriär som en av grundarna till Airbags och Gullhjälmen Hövding och därefter en annan verksamhet också inom design innan jag hamnade på Form Design Center för 8 år sedan ungefär. Jag jobbar här som ansvarig för strategisk utveckling av designbranschen. Och det innebär att jag jobbar med allt ifrån att skapa mer synlighet för utövare inom design, mer nätverkande, både designkollegor emellan men också koppla designers till andra branscher på olika sätt så att man kan hitta samarbeten, partnerskap, uppdrag, kunder. Kommer mer in på det lite senare. Men lite om Form Design Center för er som kanske inte har varit här innan eller inte känner till oss. Vi är den främsta mötesplatsen för våra 3 ämnesområden, arkitektur, design och konsthantverk. Finns i Malmö. Vi är dels en publik mötesplats som bedriver utställningsverksamhet i huset, programverksamhet där vi driver kunskap om våra 3 ämnesområden. Och utöver det så jobbar vi också väldigt aktivt med att skapa branschfrämjande satsningar som ska stärka utövarsidan inom de här 3 ämnesområdena och främja kreativt företagande. Sen ett antal år tillbaka så har vi ett statligt uppdrag som nationell nod för politiken gestaltad livsmiljö. Vi är också officiell partner i New European Bauhaus och från att ha haft vår allra tydligaste roll inom det regionala, vi har fortfarande väldigt stark förankring i det regionala perspektivet, men så har vårt ansvar också vårt uppdrag vuxit och vi är numera en etablerad aktör både i nationell kontext men också i nordisk och internationell kontext med allt större inflytande och betydelse. Det var lite om Form Design Center. Om man tittar på våra branschfrämjande satsningar inom design som jag är ansvarig för
så har vi en väldigt aktiv dialog med väldigt många olika yrkesverksamma designers, och vi driver med hjälp av ett väldigt bottom-up perspektiv olika plattformar, projekt och satsningar. Bland annat driver vi ett årligt affärsutvecklingsprogram för designers tillsammans med Almi. Vi driver också ett årligt mentorprogram där vi kopplar samman yngre designers med seniora förebilder inom design. Vi har löpande olika kunskapsseminarier riktat mot branschutövare. Vi driver också ett antal olika större projekt, bland annat vill jag nämna Spok, som är en nationell digital plattform som sprider kunskap om lokala tillverkningsmöjligheter och som idag har regionala hubbar i stora delar av landet. Vi har drivit också väldigt mycket olika exportsatsningar och visat upp svensk design utomlands på internationella event och marknadsplatser. Vi startade för ett antal år sedan också en internationell designfestival, Southern Sweden Design Days, som äger rum i slutet på maj varje år. Och som handlar om att visa upp allt roligt som händer inom design och sprida kunskap om vad design kan innebära. Vi driver också olika tvärdisciplinära utvecklingsprojekt där vi kopplar designkompetensen till exempel forskning eller industrin för att skapa olika, allt ifrån nya produkter och tjänster till nya affärsmöjligheter och innovativa koncept. Och bakgrunden lite grann till det här specifika projektet då. Vi har nu en ny strategi för kulturella och kreativa branscher som blev antagen av regeringen strax innan sommaren, i juni 2024, som betonar både branschernas betydelse för Sverige men också som identifierar kulturella och kreativa branscher som Sveriges nya basnäring. De kreativa företagen utgör en självklar del av svensk ekonomi och 1 av 10 av Sveriges alla företag finns inom de kulturella och kreativa branscherna och de sysselsätter 190 000 personer och omsätter 400 miljarder kronor. Vilket man kan ställa i relation till exempel skogsindustrin som omsätter 222 miljarder kronor, livsmedelsindustrin 195 miljarder kronor och stålindustrin som omsätter ungefär 84 miljarder kronor. Så det är en väldigt betydelsefull näringsgren. Och det är inte alla som är verksamma inom de här branscherna som känner till det här såklart, eller att vi ens har en ny strategi. I den här strategin så berättar man också om potentialen hos de här branscherna. Jättestor potential för sysselsättning, export, innovation och grön omställning. Man beskriver också hur branscherna ser ut och hur företagandet ser ut i de här branscherna. Att de består av väldigt små företag, många små företag med väldigt stor social påverkan. De är mer jämställda och mer hållbara än den traditionella industrin. De är väldigt kunskapsintensiva, värdeskapande, exportbenägna. De överlever i högre grad och de är också mer intresserade av tillväxt än andra branscher. Så om man tittar på hur behoven ser ut i designbranschen specifikt, som är ju en del av de kulturella och kreativa branscherna, så saknas det idag en stark gemensam röst för utövarna inom design. Det är en bred och väldigt mångfacetterad bransch som omfattar många olika fält, olika discipliner. Allt ifrån produkt- och industridesign till modetextildesign och till grafisk design, service design, UX och UI. Så att det är en mångfacetterad bransch som sagt. Det är också en väldigt hårt konkurrensutsatt arbetsmarknad som är präglad av väldigt ofördelaktiga arbetsvillkor, dåliga ersättningsnivåer och dåliga avtal.
Det råder också väldigt bristfällig kartläggning av designområdet. Det saknas därför väsentlig kunskap om branschen, alltifrån antal företag till andra nyckeltal och också effekten av företagens samlade nytta. Och förståelsen av designs inneboende kapacitet och också användandet av designers är låg, särskilt i förhållande till de stora utmaningar som vi står inför och där design kan göra stor skillnad. Så det råder idag brist på inkludering av design i allt ifrån stadsplanering till stora nationella satsningar. Att det finns en efterfrågan av att organisera designbranschen, det har varit uttalat länge av både av kåren själv och de verksamma, men också inom politiken och av beslutsfattare och av nationella designaktörer. Vad vi kan se också är att kåren mäktar inte med att mobilisera sig på egen hand på grund av de olika skälen som jag nämnde nyss. Det är många som har det ganska tufft, försöker hitta sätt att livnära sig på sin profession och det är också svårt att mobilisera sig gemensamt för att få till stånd en yrkesorganisation som blir hållbar och långsiktig. Därför så har Form Design Center tagit på sig att driva utvecklingen av en nationell yrkesorganisation för designområdet. Och vad den här ska verka för är att den ska bidra med allt ifrån rådgivning, kompetensutveckling, nätverkande för utövare och gemenskap för kåren. Också arbeta för att stärka yrkesvillkoren för sina medlemmar men också för branschen i stort. Och vi tror att det är nödvändigt för att kunna se till att yrket får en högre status framåt. Också se till att det här yrket framstår som ett intressant och attraktivt yrke att utbilda sig till för unga. Och för att säkerställa att designers kan försörja sig på sin kompetens. Och anledningen till att vi driver det här är för att vi ser att vi har goda förutsättningar för att kunna bidra. Vi är idag en samlande aktör. Vi har en fysisk mötesplats som kan vara viktig för att samla folk. Vi har också genom våra branschfrämjande satsningar ett förtroende från yrkesverksamma och vi har en aktiv dialog som sagt med ett omfattande nätverk av yrkesutövare. Vi har också ett arbetssätt som bygger på att vi inkluderar målgruppen i utvecklingsarbetet och driver samskapande processer för att skapa relevanta insatser som kan göra nytta på djupet. Vi har också en stark roll med ett nationellt uppdrag inom politiken. Vi har löpande kontakt och samverkan med andra nationella aktörer som till exempel Arctes, som Svid, som Svensk Form och andra. Och även med internationella aktörer, inte minst i våra grannländer. Till exempel med Design Denmark, till exempel Ornamo i Finland. Och vi har också som sagt ett nätverk av ett växande nätverk av regionala aktörer som vi har stor samverkan med genom till exempel Spok. Och här ser ni vart våra spokhubbar finns idag. Det är 11 stycken idag och vi ser fram emot att täcka in de övriga regionerna också. Form Design Center har nu under en tid bedrivit ett undersökande och förberedande arbete i den här processen för att förstå hur andra yrkesorganisationer har vuxit fram och hur de är organiserade, finansierade, vad de erbjuder sina medlemmar och så vidare för att kunna lära oss av andra. Och det innefattar både svenska yrkesorganisationer som till exempel Sveriges arkitekter, som Form Design Center har ett långtgående samarbete med och som vi också delar en tjänst tillsammans med.
Svenska tecknare, som är ett yrkesförbund för illustratörer framförallt. Konstnärernas riksorganisation, Sveriges kommunikationsbyråer, dataspelsbranschen med flera. Men också som sagt med andra goda exempel i våra grannländer, som till exempel Ornamo i Finland, Design Denmark och Iceland Design and Architecture. Under våren så hade vi ett branschmöte, ett startmöte, där vi bjöd in yrkesverksamma och alla som är intresserade av frågan egentligen för att samtala om den här frågan, för att undersöka vad finns det för behov, hur ser möjligheter och förutsättningar ut för att kunna etablera en yrkesorganisation för designers, och genom en samskapande process samtala om hur en sån här yrkesorganisation skulle kunna se ut och vad som är viktigt i det här arbetet, och olika komponenter och riktningar för arbetet och processen. Medverkande vid det här mötet var utövare från alla möjliga olika discipliner. Det var anställda, det var egenföretagare, det var representanter för olika branschorganisationer och nätverk, kluster, och också representanter från främjandesidan och från offentlig sektor. Och med oss vid mötet så hade vi Salla Heinänen som är vd på finska Ornamo och som föreläsare. Och bara några övergripande tankar och inriktningar från mötet för er som inte var med eller som har tagit del av sammanfattningen. Men några saker som är viktigt att ta fasta på. Se till branschens bredd, vara inkluderande. Se till att den här organisationen har en professionalitet. Behålla en jordnära approach och ha fokus på det praktiska administrativa arbetet. Det vill säga se till att göra nytta framförallt. Inte liksom vara en flashig organisation utan som verkligen gör jobbet och så kan bli den här viktiga basen och ryggraden för kåren framåt. Se till att forma ett relevant erbjudande. Det är grundläggande för att kunna attrahera medlemmar. Man vill också se att yrkesorganisationen har en regelbunden uppföljning och har koll på hur branschen ser ut och utvecklas löpande. Man ska stötta de mindre gentemot de större och man ska samarbeta med andra. Och sen pratar vi också om en vision på lång sikt. Och då blev några saker sagda. Det ska vara ett forum för nätverkande och erfarenhetsutbyte designkollegor emellan. Det ska vara en kompetent och professionell organisation. Den ska ha ett samlat supportsystem vad gäller juridik, immaterialrätt, redovisning, finansiering, lönestatistik. Den ska utgöra en samlad röst för det nationella designcommunityt och utöva politiskt inflytande. Också arbeta för att ändra synen på design från snyggt och yta till samhällsnytta och ekonomisk affärsnytta. Och man ska sätta en ny branschstandard som utgår från de verksamma själva, där designers kan ta marknadsmässigt betalt för sina tjänster. Och lite om Ornamo, som idag är Nordens största yrkesorganisation för designers, möjligen i Europa. De har dels intäkter via sina medlemsavgifter, men de har också ett årligt anslag från undervisnings- och kulturministeriet på drygt 3 miljoner årligen. Och sen utöver det så har de försäljning av tjänster och projektbidrag och annat. De har ett brett inkluderande perspektiv och välkomnar medlemmar från en mängd olika discipliner inom design.
Och de erbjuder allt ifrån rådgivning till utbildning och event och nätverksmöjligheter och kommunikation. Och de gör också en väldigt viktig årlig branschrapport som de ger ut med väldigt utförlig statistik. Så att både medlemmar och de yrkesverksamma men också politiker och beslutsfattare kan tydligt följa indikatorer och utvecklingen för de verksamma och för företagen. Nuläge då i processen. Nu har vi med den här samlade inputen och lärdomar från vårt undersökande arbete tagit fram en plan för hur en etablering skulle kunna se ut och en konkretisering av den här organisationen som nu går under namnet Sveriges Designers Riksorganisation. Inom ramen för det arbetet så har vi tagit fram en 5-årig handlingsplan kopplad till en budget. Vi har gjort en kartläggning av viktiga intressenter och möjliggörare för att det här ska kunna bli verklighet. Vi har tagit fram en hemsida för kommunikation och spridning av initiativet. Och just nu så är vi i full gång med ett förankrings- och lobbyarbete hos beslutsfattare för att kunna förverkliga det här. Och såklart jätteviktigt anskaffning av medel, av finansiering för att kunna förverkliga det här. Hemsidan för den här pilotsatsningen ser ni här. Syftet med den är då att kommunicera och sprida initiativet. Syftet är också att utgöra ett diskussionsunderlag för beslutsfattare och andra intressenter men också för potentiella medlemmar och kåren, de verksamma. Och ett viktigt syfte är också att vi ska kunna påvisa att engagemang och motivation finns och att medlemsunderlag finns hos Sveriges yrkesverksamma designers. Just nu så det är möjligt att göra en intresseanmälan via hemsidan. Ni som inte har gjort det får hemskt gärna göra det i pausen. Och det tickar på löpande, väldigt spännande att följa. Just nu så har det kommit in över 250 intresseanmälningar från hela landet i princip. Och det är alltid från egenföretagare och anställda. Det är olika designbyråer, det är olika representanter från designutbildningar och olika kluster. Det är globala företag som har egen inhouse designavdelning, allt från Ikea till Electrolux, Sony, Axis, Thule, Tetra Pak, väldigt många. Så det händer ganska mycket just nu. Och parallellt med det här arbetet så genomför From Design Center också under hösten en kartläggning av designföretag i Sverige. Och syftet med den är att få fram relevant och aktuell bild av hur designbranschen ser ut i Sverige. Och syftet är eller målsättningen är att en framtida yrkesorganisation ska ta fram en sån här kartläggning eller rapport varje år framåt så att man kan följa branschens utveckling. Och den som är anlitad för det här arbetet är Daniel Byström. Så nu ska Daniel få komma upp här på scen och berätta om den här. Och Daniel är en designer baserad här i Malmö men också i Västervik med 20 års erfarenhet av att jobba i branschen och som driver företaget Design Nation med fokus på destinationsdesign och samskapande inom platsutveckling. Och du har länge drivit designfrågor inom nationell politik och även inom nordiska och internationella sammanhang. Så välkommen upp! Tack. Hörs jag? Ja. Ja, men vad kul att vi är här. Jag har kommit så här pass långt ändå. Sen förra gången när vi sågs här. Ni som känner mig vet att jag har varit engagerad i design Sverige kan man säga i ganska många år. Och det började väl med att jag själv var väldigt sökande och liksom försökte hitta andra designers och så
jag bodde ju då inte i Malmö utan mer på Vischan kan man säga, men i Småland, i Västervik där jag kommer ifrån. Och det var lite svårt då. Det var kanske 2005 med någonting som man skulle liksom hitta likasinnade andra designers och så som man ville prata med ibland. På den vägen började jag och en del andra skapa egna nätverk, och när man börjar rota i det så ser man att det finns ganska många ändå som är designers eller kopplade till designbranschen på olika sätt som sitter ute i landet. Men svaret man fick från en del andra var liksom att nej, det finns inga designers utanför storstäderna i stort sett. Liksom. Så på den vägen började jag engagera mig ganska mycket i sånt. Det blev så liksom. Och sen 2008 tror jag det var som jag blev då invald i en styrelse för det som heter Sveriges Designer, som tidigare hette SID och sådär. Och jag började redan då se liksom, problemen med att det saknas kunskap om Design-Sverige. Och just att vår bransch, vi som är yrkesutövare, inte fick ta tillräckligt mycket plats tycker jag. Också bland andra branschorganisationer så saknas det i stort sett mycket yrkesverksamma designers som är med och är engagerade där. Så det var lite intressant, och det var ju som sagt ganska många år sedan. Och sen har det varit ganska svårt att driva en sån här yrkesorganisation på ideell basis, och började redan tidigt försöka finna alternativ och hur man kan. Det är lite så här hönan och ägget, eller lite svårt moment 22 och sådär, att få saker och ting att hända med en kritisk massa och sådär, för att och göra det på ett affärsmässigt bra sätt då. Men sen några år så lades ju det som heter Sveriges Designer ner för 3 år sedan eller någonting, kanske 3-4. Ja, det var nog innan pandemin förresten. Och jag hade ju den kontakten här med Form Design Center sen innan och pratat mycket om det här, att det här är ju inte bara något som är någonting som saknas, utan även en möjlighet att driva det här faktiskt, och se det på det sättet att vilken kraft vi har och vilken potential som finns liksom. Så jag är superglad att vi har kommit så här långt, att Form Design Center är med och backar initiativet och sådär, och jag känner ju en enorm kraft i det som vi redan har tagit fram. Anledningen till att jag blev anlitad till att göra den här kartläggningen, det beror inte på att jag är någon analytiker eller specialist på sånt, men jag är en designer, vilket kan vara bra i sådana sammanhang också. Jag gjorde ju en kartläggning där 2016 för det projektet som heter Southern Sweden Creatives, där vi mest listade hur många företag som fanns i Blekinge och Skåne då, som ingick i det projektet. Och då kom vi fram till någonting på 3000 företag och sådär som vi hittade, och det är ju många fler kanske än vad många tror då. Så. Och så sa vi måste göra något liknande för Sverige också. Så nu är det vi håller på med, och det är mitt i work in progress står det ju här. Och sättet som jag har närmat mig där på, det är ingen rocket science så, utan det är mer dels såklart kolla andra rapporter, branschrapporter, hämta inspiration och se hur man kan göra en branschrapport överhuvudtaget. Och få upp en bild av det här, vad vi ska göra. Och jag tror det första vi måste göra nu, det är liksom att bara göra en rapport till att börja med. Sen precis som du säger, att man följer upp den är viktigt. För den statistik är ju inte så intressant om man bara ser engångsstatistik, utan det är hur den förändras över tid och så som är viktig. Och sen tror jag att det är mycket det här att göra det tydligt för beslutsfattare, politiker och andra som faktiskt säger att design är en bransch liksom. För det har jag upplevt att vi bakas in väldigt mycket i andra kreativa fack så att säga. Och att det syns svart på vitt vad vi faktiskt tillför för nytta och sådär. Och vi pratade ju lite om omsättningen för kreativa branscher förut. Jag tycker det är jättesvårt att säga vad den omsättningen är, för var kommer design in och andra kreativa
branscher för att skapa värden och vem tillskriver man olika värden och så då. Datainsamlingen har skett framförallt genom dels via SCB som Statistiska centralbyrån brukar jag säga, men nu heter det Statistikmyndigheten. Jag förstår. Sen har det gått ganska snabbt, för jag fick det här uppdraget för inte så länge sedan, så det är svårt att få fram allting. Så. Men då har vi istället också köpt in oss på en sån här affärsdatatjänst då, som vi använder. Vilket är ganska bra, för man kan hitta andra intressanta siffror och så då. Så vi har använt något som heter Retriever, som från början var med och startade det som heter Alla bolag och ja, sådär. Ja, det är väl det vi har gjort, och sen handlar det om att sammanställa det nu ju. Till att börja med, när man pratar om KKN eller KKB som man pratar om nu, så är det ju intressant att se hur man delar in det. Alltså, det är lite olika hur olika regioner delar in det. Vilket också är intressant i sig, att man delar in det så olika. Men från Tillväxtverket och det som heter Kreametern som de jobbar med, där går ju design in i det området som heter bild och form. Det är ett väldigt brett område om man tittar på det. Det ingår även foto och lite andra inriktningar och sådär. Så det är svårt att se liksom vad design är i sammanhanget. Så liksom. Och sen tycker man ju kanske att en del andra här också kan kopplas mer till design också, av de områden som finns. Sen lite olika rapporter. Många regioner som Västra Götaland har gjort ambitiösa kartläggningar men även där tycker jag att när man tittar i dem så får man ingen tydlig bild av design, utan det är väldigt brett. Så enligt Tillväxtverket, och om man tittar på det här, tror jag är från Västra Götalandsrapporten, så säger man att det finns antal KKB-företag 142 600. Och de flesta finns i Stockholm, och så här fördelningen här kan tänka mig stämmer ganska väl. Sen är det frågan om hur många det faktiskt finns som kan koppla in till området. Så där, här har jag mest skrivit det som jag säger där, att det är svårt att särskilja var design finns i andra sådana här undersökningar kring KKB. Och jag tycker att det är många gånger en stor del av de företagen som man faktiskt då bakar in i konceptdesign inte egentligen är så relevanta inom utövare design, utan vi måste vara hitta en objektiv bild och vara mer tydliga på att visa att det här är faktiskt den branschen, hur det ser ut då, och visa att det finns en riktig designbransch, och bli bättre och bättre på att kartlägga det. Den avgränsning vi har gjort nu då, den bygger lite på den förra undersökningen vi gjorde då 2016, också kopplat till vilka vi tänker kan komma in som medlemmar i vår riksyrkesorganisation och sådär. Då blir det ju lite så här, såklart industridesign, grafisk design och sådär. Sen digital design och UX och UI hade vi inte med så mycket i den förra undersökningen då. Men det är en jättestor grupp. Många som rör sig mer åt det hållet. Och sen så finns det en del andra mer kopplat till formgivning. Sen har vi även lagt till det som heter konstnärlig design. Och det kanske låter lite märkligt som uttryck, men det är också för att få med många som jobbar med one-offs eller liksom design i gränslandet mellan konst och design och sådär också, som en viktig grupp. Då får man ju börja med att gå in på det här Svenskt näringslivsindex, tror jag SNI står för. Kollar man så olika koder och sådär. Jag tänker inte gå igenom alla dem nu. Det som är intressant för att försöka fånga upp vissa av de här yrkesgrupperna är att till exempel digital design, UX, UI har ju inte en egen SNI-kod. Då har vi gjort så att vi istället kombinerar till exempel de som jobbar med övriga IT-tjänster
men att man också står registrerad som industridesign till exempel. Då tänker vi att det finns en parallell där, en koppling till varför man har registrerat sig under båda. Så sådana har vi försökt. Det ser man ju att ganska väl i registret som vi får fram, att det är den typen av företag som framförallt fångar upp då. Ursäkta. Men vi har också sökt på nyckelord som design i bolagsordning, alltså verksamhetsbeskrivning, så, och fångat upp en del på det sättet också. Så gjorde vi även med konstnärlig design, att man då kanske då har kombinerat många som är registrerade under bara det här 90-030 som konstnär eller sådär. Men då att man faktiskt ser att det är många som inte, det är många som inte registrerar sig under rätt SNI-kod, kan man säga. Det är väl ett problem. Nu kommer det förändras, vad jag förstår, under nästkommande år så har man tagit fram nya, eller man ska ta fram nya SNI-koder som kanske förhoppningsvis sätter fingret mer på design. Jag vet inte. Nej, så gärna. Nej. Jag vet att det har varit en diskussion om det här länge, och även på EU-nivå och sådär, för det är ett system som allt hänger ihop med ju. Så. Och sen så finns det även det som heter SSI-kod. Nu står det fel här, SNI-kod står det, men det är ju yrkeskod eller yrkesregistret så att säga. Och det är också, då kan man se industridesigner, där ingår bland annat massa andra sådana formgivare, silversmed och allt möjligt. Grafisk formgivare, övriga designer och formgivare. Där finns modedesigner, kläddesigner, möbeldesigner, skodesigner, allt möjligt. Och sen övriga IT-specialister, där ser man att då ingår till exempel interaktionsdesigner och servicedesigner inom de yrkeskoderna. Men det är också superbrett ju, man bara söka på det. Dessutom har jag förstått när man läser in sig på det här, så verkar det som att det är ganska många som av enskilda firmor som inte är anslutna alls till det här yrkeskodregistret. Vilket är en ganska stor grupp inom designbranschen. Många enskilda firmor har vi ju. Så det är lite missvisande så kan man säga. Och sen tycker jag det här perspektivet är ganska intressant att tänka på. Men vad pratar vi om? Vi pratar om hur många designers det finns. Alltså totala antalet inom yrkesutövare i vår bransch, eller hur många den kreativa branschen, eller just i det här fallet designbranschen, anställer eller har anställda, och alla är ju inte designers då liksom. Men det är intressant att tänka på hur många designers som faktiskt finns där ute som inte är registrerade under professionen designer, men som jobbar ute i både privata och offentliga faktiskt. Så om vi kollar på anställda efter det här yrkesregistret, så ser man ju att det finns förmodligen ganska många mer än vad som är kopplat till yrkesregistret. Det man kan se är väl att de flesta är kopplade till näringslivet snarare än offentlig sektor inom designbranschen. Hoppa fram här till, nu har ju alla de här som jag räknar upp här. Här ser man då liksom att totalt är det 2022 som är det senaste, då står det att det är 50 000 som utifrån de här yrkeskoderna finns att jobba med de specifika yrkeskoderna här. Och då kan man ju säga att övriga IT-specialister här, till exempel, det är ju inte bara designers, verkligen inte. Men å andra sidan med den här felmarginalen också, som att det är många som inte är registrerade som enskilda firmor till det här registret, då kan man väl säga att det är nog inte färre än 50 000 i alla fall som faktiskt jobbar med designyrken. Så. Och sen tyckte jag det här var intressant också att ta med lite, och det behöver vi också jobba vidare med och se hur man kan se på löner inom då designyrket. Och där behöver man nog göra mer undersökningar som inte bara utgår från statistik eller SCBs egen statistik, utan även
ut och prata, för det finns nog många lokala skillnader och så här också. Och det finns ju mer statistik att få via SCB kopplat till olika specifika yrkesroller och även regionala skillnader, så att säga. Just det kan jag också säga när jag pratar om det här med regionala skillnader till exempel. Där har jag även varit i kontakt med alla regioner i Sverige nu, så alla vet om att vi gör det här. Och där har vi också statistikpersoner, för alla regioner har egna statistikpersoner som är inkopplade framöver, så vi kan stämma av det vi tar fram också. Och om de har någon egen regional statistik så kan de tillföra det också. Sådär. Så det är, jag tänker inte nämna så mycket mer om det. Det finns säkert jättemycket att prata om här och som man kan ju höja på ögonbrynen eller inte. Så, men det är i alla fall ett perspektiv som vi också tar med. När vi kollar på de här SNI-koderna då har vi gjort så att, för många är registrerade med flera SNI-koder, men vi tänker att den första SNI-koden är det som är huvudverksamheten. Sen är det många som är kombinatörer, så liksom att man jobbar med både industridesign, grafisk design, interaktionsdesign och sådär. Men om man tittar på alla som ingår i vårat urval av SNI-koder så ser vi att det är totalt så här många senast 2023 då. Och då ser vi att den största gruppen här är grafiska designers, tätt följt av industridesigners då. Och designföretag i Sverige då, precis som det visades förut på den andra liksom, diagrammet egentligen, så ser vi att de flesta finns i Stockholm. Och att därefter kommer Västra Götaland och Skåne som centra för vår kompetens. Men att det finns många som sitter runt om i landet, hela Sverige egentligen då. Men det kan vara intressant att kolla närmare på det här sen och se om det finns liksom kluster av olika former av designers som sitter på olika platser i Sverige, för att se liksom, för det såg vi ju ganska tydligt i Skåne, Blekinge, så att det var fler möbeldesigners nordöstra Skåne till exempel, eller fler av en viss typ av kompetenser som sitter i olika. Och det är också intressant att se hur man kan definiera de klusterna som finns. Och om vi ser kring registrerade designföretag, här är fram till 1991. Men sen har man se liksom att det ökar hur många som registrerar sig varje år. Här är inte bara de som är aktiva företag med, utan det kan vara sådana som har avbildats framåt här. Men man ser antalet, hur många som registrerar sig varje år. Och totalt sett har det ökat, och sen kan man se att vissa grupper som ser här, den grafisk design har ökat kanske lite mer än en del andra grupper och sådär, och några har gått om några andra. Och sen tror jag att många som kanske glider över från att ha jobbat med industridesign eller produktdesign och grafisk design till det digitala till exempel och sådär, så att det sker en del glidningar. Det som är intressant att kolla på den här, det är väl mer liksom att man ser att vissa av de här har fler andel äldre företag i sin yrkes eller inriktning, så att säga, medan vissa kanske är mer andelen nya företagare är större inom vissa grupper, så till exempel. Vilket är intressant för oss att se och tänka på när vi pratar med olika grupper. Vilket vi når ut till och hur. Bolagsformer, det är väl inte så förvånande att det är flest enskilda firmor. Däremot så kanske jag tror det skulle vara färre andel aktiebolag nästan faktiskt.
Men att det ser lite olika ut i de olika kompetenserna. Medan vissa har lite fler, om man säger, möbeldesign, där digital design och inredningsdesign har fler andel aktiebolagen än de andra grupperna, medan industridesign är ungefär hälften. Kan man säga. Storleksklasser, hur många som är anställda på de här olika företagen, och då är det merparten, väldigt stor del, är ju 0 till 4 kan man säga. De två första är, medan en väldigt liten grupp som faktiskt har fler anställda, så att säga. Och det är också lite skillnader mellan de olika områdena här, men i nästan alla här man ser att det är inom det som man kallar för digital design då, och möbeldesign, så är det fler andel företag som har fler anställda. Omsättningsintervall, det är liknande där också. Det är få som har hög omsättning, men däremot så de som har, nu är det många som är registrerade till just våra SNI-koder, och en del är ju ganska stora företag, men de är ju utgör en viktig del av branschen då, så att säga, de få som finns som är hög omsättning. Ja, samma visa att vi ser de lokala eller inriktningsspecifika datan där också. Och sen omsättning, där vi gjort, tror att vi bara räknat ihop nettoomsättningen för alla företag som ingår i SNI-undersökningen, och då ser man ju att jag antar att man kanske inte riktigt var klar med, eller det kanske kommer fram lite mer information kring 2023 än när det här gjordes då, men 2022 så var väl omsättningen, då man räknar ihop alla omsättning, uppe i 77 miljarder tror jag. Nu ser jag inte det exakt där. Och sen när man ser kring resultat efter avskrivningar, så man ser en dipp där kring pandemin, men annars är den uppe i 8 nästan miljarder där, 2022. De här mer behöver jag inte prata så mycket om. Den här tyckte jag var ändå en lite intressant siffra som fanns där, som är intressant att ha med också. Och det kan man ju prata mer om, så här jämställdhetsperspektiv och så i designbranschen, hur det ser ut. Det gjorde ju vi under Sveriges Designer ett projekt som heter Omforma, som ni kanske kommer ihåg, som handlar just om jämställdhetsfaktorer inom designbranschen, som visar på att det är ganska ojämställt, inte bara utifrån genusperspektiv utan många andra perspektiv också. Olika diskrimineringsgrunder och sådär. Men här är, även om det är fler andel män, så är vi ganska okej jämfört med vissa andra branscher, kan jag tänka mig. Men det är ju någonting att sträva efter, att det ska vara jämställt, såklart. Som sagt, vi är mitt inne i själva det här arbetet. Det har gått snabbt, och det är man kan grotta ner sig hur mycket som helst när man börjar kolla på statistik. Det vet ju Johanna nu. Och det gör vi så gärna, men det gäller att liksom komma framåt också. Om ni har så här tankar, det här borde vara bra att liksom ta fram också kunskap om och kartlägga, eller om några andra synpunkter och sådär, så får ni jättegärna återkomma till mig eller Therese. En sak som vi har pratat om, det är att försöka kartlägga lite mer också nyttan, värdet som design skapar. Och det handlar ju mycket om att bara en sån sak som dataspelsbranschen är ju mycket designkompetens, och se hur mycket man bidrar med in i andra branscher, så att säga, inom tillverkningsindustri och allt möjligt, så där vi kan bli bättre på att förmedla värdet av vad design tillför, och inte bara kanske alltid det här ekonomiska värdet, den samhällsekonomiska värden och hållbar utveckling och annat sådär som vi behöver
fokuserar mer på. Ja, det var väl det jag hade att presentera här idag för er i alla fall. Så återkommer vi med mer. Är jag igång? Vänta, det kommer frågor, Daniel. Ja. Frågor till Daniel. Vänta lite. Prata i mikrofonen. Hej, Olof heter jag. Jag bara funderar på, direkt så spontant tänker jag så här, jag är med i Sveriges riksorganisation för designers. Jag tror namnet måste man jobba lite med, va? Det måste vara kort och koncist och lätt att säga. Jag är med i... Det kan jag tänka mig att vi kan ha någon... Det finns ju lite olika tankar kring det, men en sak är ju att vara tydlig med vad vi är. Rakt av. Men du ser ditt eget namn där bakom. Titta där. Ja, alltså det är ju mitt namn, Ja, såklart. det är ju lätt men att säga. Om du säger Något till i den exempel stilen. SID som jag hette förr. Bra. Men om man bara säger SID, som det var ju också en förkortning kan man säga. Men många som hör det, de vet ju inte alls vad det är. Ja, jag tänker på amerikanska designorganisationen heter ju AIGA. Ja. Det är hopplöst att säga, va? Så det kan, Ja, vi har ju tittat på såklart vad andra yrkesorganisationer inom kreativa branscher har för profil och namn. Ganska många har ju något väldigt självförklarande. Därför att det handlar liksom inte om att det ska vara ett schysst brand utan att det ska vara en organisation som är tydlig med liksom, vad den erbjuder och vad den är till för. Och där har det varit jättemånga olika parametrar som har diskuterats fram och tillbaka. Och det här är ju, ska man också nämna att det här är fortfarande liksom ett utkast. Det här är inte en organisation som finns, så att allt kan fortfarande förändras i det här arbetet. Men att vara tydlig med, eftersom det finns många designaktörer, det är liksom en bransch där det finns många olika organisationer som är mer eller mindre bra på att där namnen är mer eller mindre tydliga. Så ville vi ha ett självförklarande namn som tydligt signalerar att det handlar om utövarna på något sätt. Att inte bara ha ordet design med, för det kan fortfarande betyda så väldigt mycket, vad man har för uppdrag eller vad som inkluderas i det. Att det handlar om designers. Och att det också liksom är en nationell grupp, att det blir tydligt, så att någonstans så hamnar vi på någonting som var väldigt självförklarande, och att det var viktigare än att ha liksom ett coolt namn. Men man skulle också kunna tänka sig att om man vill ha ett coolt namn i framtiden så skulle det här också kunna funka som en underline till en sån organisation. Who knows? Ornam är ju inte så tydligt heller, såklart. Men väldigt många andra heter ju liksom Konstnärernas riksorganisation, Sveriges designers, svenska tecknare, dataspelsbranschen och så vidare. Att det liksom, namnet är kanske inte det liksom viktigaste, utan vad organisationen gör i fokus på något sätt. Ett perspektiv till där är ju att nu kanske det är så att vi kommer byta namn eller hitta något bättre namn och sådär, men en aspekt som är otroligt viktig idag är det ju många som inte vet skillnaden mellan Svid och Svensk Form och de andra som finns. För ingen av dem är ju till exempel yrkesorganisationer, men det vet ju många designers vet ju inte om det, och inte heller politiker, beslutsfattare vet inte om det heller. Och en av de viktigaste målgrupperna för oss är ju förutom designers också de som är beslutsfattare och politiker. Och då är det ganska bra om de förstår exakt vad det är. Så att, är det någon mer fråga till Daniel kring kartläggningen? Yes. Ja, Ingrid. Då skickar vi mikrofonen. Hörs det nu eller? ja. Jag är inte designer utan jag skriver om design. Och en av de grupperna som inte
förstår vad en designer är nu för tiden, det är redaktörer på till exempel en kulturredaktion. Och det beror ju på att hela den biten som handlar om hur designerna möter kunderna, det vill säga vanliga människor, den är ju den har man ingen koll på överhuvudtaget. Alltså det är ju mycket det som du var inne på, Therese, och du också, alltså de här inhouse-verksamheterna. Alltså om man går i en vanlig köpgalleria så är det ju väldigt anonyma produkter som är väldigt svårt att veta vad kommer det direkt ifrån Kina eller har det passerat någon svensk designavdelning på något sätt. Och jag börjar mer och mer få klart för mig det här att om man går i en vanlig galleria så är det faktiskt en del företag som har ambitiösa designfunktioner. Andra köper in bara utan att det är noll överhuvudtaget. Ingen svensk designer inblandad. Så att det här att kartlägga hela den biten, alltså alla de som jobbar på olika stora företag, känns som en jätteviktig del. Och bara om man jag skulle säga att en vanlig människa i Sverige känner till IKEA, H&M och Svenskt Tenn. För övrigt känner man inte till vad gör en designer, hur det når det den vanliga människan. Och att där, och även för mig som journalist, att veta hur jobbar de? Alltså, för 10-15 år sedan så visste man ganska väl till exempel hur IKEA och H&M jobbade. Men även de har ju ändrat sina designkontor på olika sätt. Alltså det här, att beskriva de här designkontoren brett, hela köpgallerian, det känns som en enormt viktig uppgift. Det skulle verkligen kunna synliggöra yrket på ett helt nytt sätt. Alltså. Mm. Tack. Jag tror här var en fråga längst fram också. Ja, tack. Jag tyckte det var jätteviktigt vad ni gör med det här. Analysera statistiken. Men som du sa också att det finns ju delar som kanske inte syns så bra. Så min fråga var, är det tankar om lite mer kvalitativ del av det här kartläggningen som skulle kunna ge lite bättre förståelse av vad som inte syns eller framkommer i statistiken just nu. Jag kommer ju från tjänstedesignbranschen och det är, alltså jag har också mitt eget bolag. Det var jättesvårt, mitt bolag i de här jag visste inte vad jag ska vilket nummer ska jag använda, så det är inte så mitt bolag inte kommer komma upp i det här kartläggningen när jag jobbar med tjänstedesign, så det är exempel, men det vore jättevärdefullt att få in lite så här att det finns vissa kanske mer delar designområden som är lite mer nyare eller som kommit fram inte för så länge sedan, som inte kanske framkommer eller syns, men de behöver också få plats. Så. Det är en viktig del att belysa i där kartläggningen och rapporten som görs också. Att absolut designområden som är svåra att kartlägga och belysa det och vad det är man ser också. Det är svårt att bara se statistik och sen inte man bara bläddrar förbi den. Men det är just när man kan bryta ner den till vad den faktiskt betyder och vad som är intressant för oss. Så det kommer vara i den rapport vi har pratat mycket om att försöka förtydliga det så mycket som möjligt. Så. Ja, och framförallt så handlar det om att om en yrkesorganisation kommer på plats där man har medlemmar anknutna till organisationen, då börjar man ju synliggöra aktörerna i branschen på ett annat sätt. Just nu så är vi ju där att ingen har bilden och man vet inte heller hur man ska riktigt leta fram alla. Och så får man börja någonstans och gräva där man står, och sen så ska det här förhoppningsvis leda till att vi i framtiden har en mycket bättre bild av hur den här branschen ser ut. Så man får se detta som bara en startpunkt, tror jag. Och en väg till att samla de yrkesverksamma så att man har en bättre dialog och så att man kan synliggöra fler framåt, helt enkelt. Så ett startskott Det var en fråga där bak också. Ja, de är också välkomna.
Nej, men det var bara om jag hade insikt i de här, hur SNI-koderna så det tas fram och så. Jag tänker ju, det är spännande att se till exempel modebranschen fanns det liksom. Jag vet inte hur många. Och som sagt, en tjänstedesign och IT-service, det inte fanns några. Alltså är det någonting som är det en process att tas fram fler? Eller? Jag tror att Johanna kommer svara lite på det kanske efter pausen. Jag kan kort kommentera hur vi har gjort det, att vi har kollat på många andra, för man vill ju också kunna jämföra sig med andra undersökningar. Så kolla, det gjordes ju en undersökning bland annat av Sweco här för några år sedan också, där man kollade ganska, bröt ner det till massa olika SNI-koder och sådär. Så vi har kollat mycket på hur andra har gjort när man har delat in, så att säga. Men det är en brist. Men till exempel inom mode finns det ju jättemånga SNI-koder som vi inte har med. Vi har inte med liksom konfektion och på något sätt handelsdelen, utan mer snarare från tillverkar och försöka komma upp, liksom fånga upp dem som då är designers liksom, och att vi försöker smalna av vårt urval till de som är yrkesutövare och som jobbar med design. Känns det, för annars så kan man prata om design så himla brett. För jag menar, det är jättemånga som kallar sig för designföretag som bara säljer design liksom. Nej, men definitivt. Nej, men det var mer bara frågan om det fanns ett arbete att ta fram mer korrekta SNI-koder också för liksom dem. Det är ju att det är kopplat till EU-standard och sånt också, så ja. Tack. Ja, vi ska... Ja. Olof. Få ett namn. Vi kör på. Du sa det själv där med yrkesverksamma designers. Ja. That's it. Skriv upp det. Så tar vi med det framåt. Vi går vidare då till... vi ska ta en kort paus och vi ska byta mikrofoner och ni får tillfälle att prata lite med varandra. Det här mötet är ju inte så workshop- och samtalsbaserat som det förra, utan det här är väldigt mycket en statusuppdatering och informativt möte. Men nu ska vi få prata lite med varandra, så vi tar en liten paus och så ska vi släppa upp Johanna på scenen om en liten stund. Då vill vi att alla tar plats igen. Ska vi köra igång efter pausen? Välkomna att ta plats. Och så välkomnar vi på scen Johanna Nylander som är analyschef och vice vd på dataspelsbranschen, som är Sveriges branschorganisation för dataspel. Organisationen representerar hela spelbranschen från små utvecklingsstudior till stora förläggare, distributörer, och som stödjer branschens ekosystem genom att inkludera spelutbildningar och inkubatorer för nya företag. Ja. Du ska få berätta både om dataspelsbranschen men också om den pågående förstudien för förbättrad statistik för kulturella och kreativa branscher. Välkommen! Tack så mycket. Kul att vara här. Och kul att höra Daniels prestation här innan, och man känner igen sig i så mycket utmaningar, och särskilt med SNI-koder. De lyckas aldrig bli rätt och de är också lite självskattande och sådär, men bygger då på ett EU-system, NAC eller NACE, som kommer med en uppdatering, och det verkar lösa en del men inte allt, och verkligen inte för de kreativa branscherna. Men man kan verkligen ligga på det arbetet, och vi försöker göra det men har inte lyckats så mycket som vi skulle vilja. Men det är också en presentation i sig, tror jag. Jag heter då Johanna. Jag är inte heller analytiker i grunden, utan det här är ungefär min resa till vad jag har gjort nu. Spelade spel som barn, gillade design, eller jag gillade att rita på datorn. Vilket gjorde att på högskola så läste jag spelgrafik och tänkte att jag skulle bli dataspelsgrafiker. Det var ett nytt program i Skövde som man kunde läsa då. Men sen så gillade jag också skriva, så jag gjorde en liten vända i det, för jag slutade plugga 2008 när branschen gick dåligt och det lades ner bolag. Flyttat till Malmö,
Jobbade på mobilspelsföretag som heter Gameloft. Jobbade med massa spelsläpp, bland annat med så här små bananälskande minioner och annat. Men de senaste 10 åren så har jag jobbat för branschorganisationen Dataspelsbranschen. Ibland kan det vara lite dåligt med ett allt för självförklarande namn. För säger man bara, ja men jag jobbar för Dataspelsbranschen, då frågar alla, ja vilket företag då? Och så får man förklara att det är branschorganisationen Dataspelsbranschen. Men det är ett oerhört litet landsproblem i det här sammanhanget. När jag pratar för folk som inte sysslar med spel så brukar jag ofta börja med den här lilla sliden, och eftersom att det här ändå handlar om design så tyckte jag att det här är intressanta, i alla fall 2 intressanta designvarumärken. Ungefär lite som det var ungefär så här Sverige var känt väldigt länge, är fortfarande känt väldigt länge som ett land som producerar platta paket, säkra bilar och cheesy musik. Eller andra så här populärstjärnor. Idag så är det här 2 av de mest kända varumärkena världen över. Och om ni inte känner igen designen för just det här så är det helt okej. Men för att ni är också äldre än 12. Men Minecraft, det är världens mest sålda dataspel. Skapat av Mojang i Stockholm. Candy Crush, världens mest spelade spel. Jag tror det har över 3 miljarder nedladdningar. Världen över, en av godisbitarna som har förekommer ibland i det här spelet. Jag tror de har en brand recognition på ungefär 90%. Sa någon i någon undersökning i alla fall. Dataspelsbranschen då, vi jobbar med digitala underhållningsspel. Inte spel med pengar, intresseorganisation för hela branschen, det har Therese redan sagt. Vi ser oss väldigt gärna som en kreativ bransch för att vi är det, och för att våra företagen och människorna som jobbar i det oftast har mer gemensamt man är kreativa branscher än bara IT och teknik, även om det såklart bygger oerhört mycket på IT och teknik. Så vi är någonstans där mitt emellan. Men jag är här inte bara för att då prata om den här statistiken för hela landet med kreativa branscher som vi har ett uppdrag för, utan också lite för att det är kul med branschorganisationer. Jag gillar branschrapporter, för det har vi hållit på med länge, men just att ha en branschorganisation och organisera sig är en bra sak att göra. Dataspelsbranschen då, det är en fristående intresseorganisation. Vi är inte ett fackförbund, vi är inte en arbetsgivarorganisation. Vi har spelföretagen i våra medlemmar, så man kan inte vara medlem som enskild utvecklare. Däremot så jobbar vi nära Dataspelscentrum som försöker bli en centrumbildning för enskilda individer som spelutvecklare. När vi pratar om spelutvecklare så pratar vi om alla som jobbar i produktion, och då kan man vara designer, man kan vara grafiker, man kan vara programmerare eller någonting annat, men det är de 3 största yrkeskategorierna. Vi samlar också förläggare och distributörer. Och sen har vi utbildningar, vi har lite stödmedlemmar, vi har regionala organisationer. Och anledningen till att vi har just företagen, det är också för att de flesta spelutvecklare i branschen är anställda på ett företag, och de flesta företagen i branschen är faktiskt aktiebolag. Så även de som är fristående konsulter eller frilansare så att säga har ofta sin verksamhet i ett aktiebolag. Och det har väl hänt av lite olika anledningar. Dels så finns det inga stöd att söka som man kan ha fördel av att man inte har ett aktiebolag. Sen är det också himla enkelt att göra statistik när alla är aktiebolag, för då finns det årsredovisningar som man kan titta på och läsa, och allting finns liksom i den samlade fina svenska offentlighetsprincipen. Så det är jag väldigt tacksam för. Det är också väldigt många små. Jag kommer in på det sen. Vi är framförallt en medlemsfinansierad organisation. Jag tror att
om det var Therese som hade sliden om den finska organisationen, så är vi lite så här liknande. Vi har tror jag, ungefär en tredjedel av vår budget just nu ligger på medlemsavgifter. Sen har vi projekt som är det stora, något EU-finansierat. Vi har inga statliga pengar eller något sånt där, utan det är projektfinansiering. Och sen gör vi lite event och vi gör rapporter, vi har mycket nätverk, kunskapsdelning. Men vi försöker ha en tydlig medlemsnytta, och då kan vi inte bara företagen i sig, utan vi jobbar väldigt mycket mot företagens medarbetare. För det är trots allt de som behöver tycka om vår verksamhet för att de ska fortsätta vara medlemmar. Men varför har jag då den här lilla bilden om våldstittande och chefer? Jo, för dataspelsbranschen grundades en gång i tiden för att vi hade en offentlig debatt om att dataspel var farligt. Och det var där ungefär 2000. Den här är nog från 90-talet. Sent 90-tal. Men det fanns en bild i samhället om att det var farligt att spela spel. För att man blev våldsam. Och det här tror jag är Expressen som skrev. Satte cheferna på liksom parad där de fick uttala sig om de här våldsamma spelen. Så såg debatten ut då. Och företagen insåg att man behövde vi behöver ge en annan bild. Man kan inte göra det i eget namn, utan vi behöver göra det tillsammans. Så då bildades dataspelsbranschen. Och formellt sett så finns det 2 olika organisationer bakom, men det är dataspelsbranschen som vi pratar om och tittar på. Ursäkta. Jag har jobbat i 10 år för dataspelsbranschen, men första rapporten tog upp siffror som är 20 år gamla nu. 2004 är första året som vi har data från. Då var vi 71 spelföretag i landet som omsatte ihop ungefär 540 miljoner, 715 anställda och 95 kvinnor i branschen. Så det här är alltså 20 år sedan. Då gjorde vi första branschrapport för att vi såg att branschrapporter för att kunna prata om spelbranschen så måste vi veta vad det är vi pratar om helt enkelt. Så vi började med att ta fram det då. Det här är skärmdumpar på sidorna som visade spelen som gjordes i Sverige då. Och så här ser vår senaste rapport ut. Om ni kommer ihåg siffrorna från förra slidesen så ser det ungefär så här ut idag. Och nu kanske jag borde haft de här uppdelade så att det hade varit lättare att se för er som sitter här i rummet. Men det har hänt lite i både antal och omsättning. Idag så är det över 1000 spelföretag i landet. Det var 71 2004. Det är grafen längst ner till vänster där. Min vänster är höger. De flesta företag är små. Daniels fina cirkeldiagram ser ungefär likadana ut i spelbranschen. Kanske några fler som är lite större. Förra året så var det 196 bolag som var 5 eller fler anställda. Hälften ungefär har inga anställda alls. Då är de här frilansarna, konsulterna, men som då råkar ha ett aktiebolag. Den största andelen av omsättningen ligger hos de stora bolagen. Men från att omsätta de här en dryg 500 miljoner så var vi förra året uppe i 34,6 miljarder kronor i Sverige på de här 1000 bolagen. Och då har vi flera stora svenska spelkoncerner som också äger företag utomlands. Så den svenska ägda omsättningen internationellt var ytterligare en drygt 50 miljarder. Så att 90 miljarder ungefär hamnar den svenskägda
spelbranschen i förra året. Största av dem, Embracer, är Karlstad-baserat bolag, stod för 42 av de där 55 som är utomlands ungefär. Så tyngt åt det hållet, men ändå ett gäng bolag som ändå har 10 till miljarder någonstans. Drygt 9000 anställda i landet. Något som har ökat trots att branschen har haft ett rätt dåligt år globalt, så har vi ökat här i Sverige. Och könsfördelningen är låg, särskilt för att vara bland kreativa företag på 23,7% nu. Men också någonting som ökat. Om man tänker på att det var 95 personer, kvinnor i Sverige 2004, så är vi nu alltså en bra bit över 2000 i alla fall. Så ser man det så har det i alla fall hänt någonting genom de där åren. Och vi använder den här branschrapporten både för att säga så här, titta vad duktiga vi är. Och det är klart, det är kul. Och särskilt när man jobbar med bolag som är duktiga och när det går bra. Men framförallt för att utbilda om branschen. Mot beslutsfattare, mot investerare, mot nya medarbetare i branschen, mot nya marknader. Vi översätter den till engelska så den finns på svenska och engelska parallellt. Vi trycker den på papper. Jag har ett exemplar med mig för att de tog slut när vi lanserade dem för en vecka sedan. Och vi nytrycket i Stockholm tyvärr. Men framförallt för att vet man mer så kan man också påverka. Och när det finns problem så synliggörs det mycket, mycket bättre när man har statistik i botten som kan visa på det. En av de sakerna vi såg förra året här nu var att kapitalet som kommer in på marknaden och andelen investeringar har minskat jättemycket. 2023 kommit upp lite i början av 2024 igen, men att man kan visa på de här sakerna så att man har siffror på allt också. Så det är jättevärdefullt. Och då kommer vi in i min andra roll som jag är här för. Och det är att vi tillsammans, dataspelsbranschen tillsammans med Musiksverige, film- och tv-producenterna och i organisationen Kreativ sektor, som är egentligen en näringspolitisk samverkan med de här organisationerna. Modebranschen har varit med, KOM har varit med lite från och till. Fick ett uppdrag om att ta fram en förbättrad statistik för kulturella och kreativa branscher. Det är ett rätt kort uppdrag från Kulturdepartementet. Vi ska slutrapportera det här den 31 mars. Så Daniels arbete här som bara varit under hösten är ännu kortare. Jag tycker det är väldigt kort, men det är ändå en förstudie för att vi har under hela tiden jag har jobbat, men även tidigare tjatat om att det finns för dåligt och för litet med statistik på det här området. Vi vet för lite, man pratar mycket om branscherna, men vi vet att det finns mer bakom det här. Det här uppdraget tar sin bas i någonting som heter Kreametern, som var en rätt så grundläggande studie från Tillväxtverket som publicerades 2017, som tittade på just de kreativa branscherna, vad som då kallar man det för näringar, nu kallar man för branscher. Fråga mig inte varför, det är en politisk, semantisk, men i alla fall de här verksamheterna som vi ändå pratar om, och försökte få ett hum och gjorde arbetet med SNI-koder och olika typer av verksamheter och sådär. Men sen följde man aldrig upp det. Så att det har inte hänt någonting sedan 2017. Och Kreametern var så tungrodd så att det kom ut 2 rapporter på den. Det var både själva innehållet och sen en metodrapport där man förklarade hur svårt allting var. Och då missade man ändå
saker som digital tjänsteexport och det var svårt med olika kombinatörer och grejer. Så det vi ska försöka göra nu är att från ett branschperspektiv eller ett sektorperspektiv göra en ordentlig önskelista på hur vi tycker att det här borde göras istället. Och det är inte bara jag som sitter med det, utan vi försöker prata med så många som möjligt för att ha en ordentlig kravspecifikation egentligen som vi kan presentera för departementet på vad man måste titta på för att det här ska vara användbart för branschaktiva och branschaktörer i den här bredden som KKB faktiskt är. Vi vill också försöka hitta lite nyckeltal. Vi hörde några innan här idag, men jag tror att det finns fler som vi skulle kunna komma åt. Ja, det här var ungefär huvudpunkterna i Kreameten. Då var det 130 000 verksamheter, drygt 3% av BNP. Och de såg att kulturella och kreativa näringar ökade mer än näringslivet i genomsnitt. Jag har sagt det mesta av det här redan. Men det är just det här med de flesta kreativa branscher jobbar med någon form av immateriella tillgångar. Rätt många jobbar med någon form av tjänsteexport. Och i princip alla, skulle jag säga, har lite problem med SNI-koderna. För att de inte... Jag tror det finns flera SNI-koder på typ läderarbete och smide, men inga alls för andra branscher. Så att det är... Ja, de är någonstans i behov av lite uppdatering. Vidare även efter den som kommer nu nästa år. Kreameten tittade också väldigt mycket på förädlingsvärde, men hade ingenting om omsättning till exempel. Vilket ibland är lättare att mäta, men också lite beroende på vad man gör för någonting. Och där har vi också vi kommer i vårt arbete jobba efter Kreametens avgränsningar. Det vill säga, vi kommer inte ta in måltidsbranschen som inte var med i Kreameten, även om det kan finnas delar i den som är intressant. Och kanske egentligen i Skåne vet jag att när regionen har gjort sin statistik här så har måltidssektorn varit med. Men det var den inte i Kreameten, och i det här formatet så kommer vi inte kunna få med det heller. Jag tror att vi kommer titta mycket på vad har vi? Utveckling och produktion, distributionen och publiken. Nämndes här innan att det fanns designföretag som bara säljer design men inte gör någon som gör någon design själv. Hur delar vi in det? Hur får vi det här så bra som möjligt? För att det är ju ändå hur mäter man det här egentligen? Det är jätteutmaningar i det. Vi tror att till viss del så behöver branscherna själva identifiera sig. Det är det här arbetet som sker här i detta rummet och med rapporten som görs här och med organiseringen är en jätteviktig del, för att annars så kommer någon annan att göra det åt er på något sätt. Jag tror att det är bra att det finns ett fokus på utövarna, vare sig det är enskilda aktörer, om det är anställda, om det är bolag, men att det inte bara ligger hos de offentliga institutionerna också. Men att vi ser att vi har verkligen en mångfald i olika organisationsformer, många enskilda företag i många branscher, många som är kombinatörer som jobbar på olika sätt i olika typer av organisering. Men att det finns en styrka i det här också. Sett till andra branscher. Jag hörde om att det var
om det var designbranschen som håller sig lite... Ja, men det är lite mer långsiktigt. Det finns en styrka i den långsiktigheten. Och jag tror också att det är passionsdrivet ändå. De kulturella och kreativa branscherna är ju... Det är kanske inte alltid bara lösningar och problem och ekonomi i fokus, utan det är att man vill göra någonting. Man har en kreativ passion för det man skapar och gör det. Och det tror jag går igenom, men jag tror också att det kanske gör att man satsar lite till eller har lite mer uthållighet ibland än vad man hade gjort i en annan bransch. Men våra målsättningar för det här arbetet är att hitta någonting som är mätbart. Eller föreslå någonting som är mätbart. Att det ska vara reproducerbart. Att man ska kunna göra det här igen och inte bara i ett nytt projekt om 5 år igen. Utan årligen. Försöka få in lite nuläge och lite nedslag. Det är en rad olika branscher med alla som har olika förutsättningar, samtidigt som jag tror att vi har väldigt mycket gemensamt. Om jag ser bara på hur dataspelsbranschen ser ut i Sverige jämfört med i andra länder, så kan man se men lite samma typ av mångfald beroende på var man är, hur långt man har kommit någonstans eller vad man är i sin organisering och liknande. Så man får lite nedslag med lite människor och lite faktiskt verksamhet med. Och analys på det också. För vi tror att det är en viktig röst att lyssna på utan att blunda för de utmaningar som finns. Och där så tror jag att min tid är ute, om vi ska hinna med någonting mer här också. Så tack så mycket för det. Tack. Frågor? Frågor till Johanna? Japp. Vänta, har vi en mikrofon? Så alla hör. Jag tänker just vi som inte ser på det här utifrån uppfattar det som en väldigt framgångsrik bransch där man ju då kan tjäna enormt mycket pengar om det går bra. Men hur blir då branschstrukturen? Är det några stora drakar som då köper upp idéer från småbolag eller driver man egna projekt? Vad är kreativiteten? Är de stora bolagen bara uppköpare av kreativa idéer eller kan de små också fortfarande bli stora? Eller hur är strukturen nu? Det är nog alltihopa. Någonstans. Alltså, tillväxten kommer ju både från stora bolag som har funnits länge, men också i underliggande tillväxt i nya bolag. Det var, när vi presenterade här så var det en gammal räv i branschen som precis hade jobbat på en studio som hade blivit nedlagd av en utländsk uppköpt ägare som sa det att om man har en bilfabrik någonstans i en stad och så lägger bilfabriken ner, så har man inte en bilfabrik längre. Om det är spelföretag som lägger ner, så kommer det 10 spelföretag sen. Och med rätt förutsättningar så är det ju så att det finns det växer upp mer och mer. Och det vi har sett i spelbranschen de senaste åren, det är ju att tack vare lite större förvärv och uppköp både av idéer men också oftast av utvecklingsteam, för du vill ju ofta åt människorna som gör spelen. Det är inte bara varumärket utan det är kompetensen som man... Så har vi ju sett avknoppningar av nya bolag som har startat upp och startat sin verksamhet för att de vill göra sin egentliga passionsdrivna idé över vad man vill göra. Och där är väl, Malmö är ett sånt exempel. Vi hade ju Massive Entertainment, är ju det största bolaget både i Sverige och här i stan. Men
för 10 år sedan så fanns det inte så många andra bolag, utan det var King hade precis etablerat sig i stan och det var något annat så här. Men nu är det, tror jag att det är 4 eller 5 bolag i Malmö med över 100 anställda. Så den tillväxten har kommit någonstans ifrån också. Men sen är det ju beroende på vad man vill och hur man gör. Som jag tror att det finns en styrka i mångfalden med att det finns på alltihopa. Liksom. Men det är väldigt, väldigt många bolag som är väldigt små också. Var det någon till? Ja, en till. Jag hänger kvar lite där vid det, liksom små företag, eftersom vi har så många små företag och det är passionsdrivna. Det är lite både och det, för jag tror utifrån sett så kanske många tror som inte jobbar i designbranschen att det är ganska lukrativt att jobba med design liksom. För det känns som något ofta exklusivt eller sådär. Men vi som är utövare inom designbranschen vet att det är jäkligt tufft. Och så tänker jag samtidigt som vi liksom skapar en yrkesorganisation som ser oj vad välordnade ni är i er organisation, liksom Design-Sverige och sådär. Det finns en uppfattning ibland liksom om att vi kanske är mer organiserade än vad vi är. Hur har det varit i dataspelsbranschen? För jag förutsätter att det ändå finns många små som vill ta sig fram, som också måste kämpa liksom, utan att ha det så ekonomiskt förspänt. Liksom, finns det det är lite intressant där, finns det en uppfattning om att det är väldigt så här, lukrativt att jobba med design eller dataspelsbranschen och jämfört med hur det kanske är alltid? Jo, men det kan det ju säkert finnas. Och det finns ju många, vi har ju förmånen i Sverige någonstans att ha en del bolag som det har gått väldigt, väldigt, väldigt bra för också. Och det är klart att på vägen dit så är det ju jättemånga som också inte har lyckats och inte tagit sig fram lika bra. Och det finns bolag som har kämpat i liksom 10-15 år innan man får en ordentlig succé. Sen är ju spelföretagen väldigt ofta, vi jobbar mot en konsumentmarknad i ett rätt och tidigt skede. Så har man om spelet inte flyger mot sin publik, då är det svårare att överleva långsiktigt som bolag. Så då kanske man inte blir kvar jättelänge så, för det testas liksom rätt mycket. Men det är ju väldigt mycket design i det också och hur man jobbar iterativt för att verkligen nå fram dit i de utvecklingsprojekten som man jobbar mot. Men sen är det ju också vi har ju inget liksom offentligt stöd på något sätt mot spelutveckling i Sverige, så att vi har väldigt tidigt fått jobba rätt och hårt på med kommersiella förutsättningar. Vilket också gjort att de inkubatorer till exempel som har jobbat mot spelföretag har haft försökt liksom pränta in affärsnytta supertidigt. Men då, bara kort, det var lite det jag menade. För ibland upplever jag att de som organiserar sig bra, som ni gör, då får man uppfattning om att men de klarar sig ändå. Ja. Alltså det behövs liksom inte ges några stöd till er, för ni finns ju och ni klarar det så bra ändå. Så kan jag känna ibland liksom att vissa branscher, bara för att man är bra på att kartlägga sig eller bra på att organisera sig, så får man bara uppfattning om att de behöver inte satsa lika mycket på, för de har det redan bra liksom, fast det inte stämmer alltid. Ja, nej men det är ju, och det är också som alltså den andra sidan av att vara branschorganisation, om man jobbar mot politiken eller regelverk och sådär. Nej, men varför ska vi stötta det här arbetet? För att det finns ju inga regelproblem i Sverige med någonting, och så ser man inte de här sakerna som man lyckades stoppa från att hända.
Så det är väl, det där är ju en annan utmaning än det. Men vi har ju, alltså även om det finns företag som, eller spelföretagen klarar sig kommersiellt bra på marknaden i Sverige, men det finns ju andra kreativa och kulturella värden av spel som inte gör det. Och ur ett internationellt perspektiv så har vi utmaningar med att andra länder subventionerar spelutvecklingen på ett helt annat sätt än vad man gör i Sverige. Så där är ju konkurrensen jättestor skillnad. Plus att det finns ju massa typer av spel som inte görs här av den anledningen. Det är lite så här semantiskt. Man hör liksom att man säger, var det modet man sa, att det är det nya stålet. Eller så här, det finns så mycket kopplat till vad som är riktigt på riktigt och vad som inte är på riktigt. Även om spel är på riktigt, eller turism som också är en sån besöksnäring och så, som vi jättehög omsättning. Men det blir liksom, vissa branscher kommer aldrig nå upp till stålet. Eller liksom. Sen kan man ju fråga sig, vad hade hänt om man hade lagt alla de pengar som lagts på grönt stål in i kreativa branscher istället? Det hade ju varit hade kanske både räddat lite omställning och industri i stort. Just det. Några mer frågor? Då tackar vi Johanna så jättemycket. Tack för att du kom. Vi ska alldeles strax runda av. Klockan tickar på. Vi närmar oss klockan 3. Men några sista ord bara om nästa steg i processen. Den här kartläggningen som pågår kommer att resultera i en rapport som vi redan har nämnt. Den kommer finnas i fysisk och digital form och den ska vara färdig vid årsskiftet. Sen närmar vi också oss ett riksdagsseminarium som vi arrangerar tillsammans med riksdagsledamöterna Peter Åhlén från kulturutskottet och Louise Eklund från näringsutskottet som värdar. Där vi bland annat har statssekreteraren från kulturdepartementet, Karin Svanborg Sjövall, som talare. Vi kommer också ha andra inbjudna talare och vi kommer att presentera resultatet av kartläggningen vid det här seminariet den 29 januari. Men vill också trycka på att ni kan hjälpa till att bidra till ett förverkligande av en sån här yrkesorganisation genom att gå in på hemsidan och skicka in en intresseanmälan. Allt det där bidrar till att vi får ännu mer kött på benen i våra diskussioner med olika beslutsfattare och finansiärer och allt möjligt. Att kunna visa på att kåren vill det här. Så hjälp jättegärna till med att sprida hemsidan och sprida ordet, berätta för era kollegor i branschen om att det här är på gång och följ oss i våra olika kanaler, från Design Centers olika kanaler genom nyhetsbrev och sociala medier och så vidare och håller uppdaterade om vad som händer, för det är där vi informerar. Förutom via mejlutskick om ni signar upp er via Sveriges Designers Riksorganisations hemsida. Utöver det så är ni jättevälkomna att kontakta mig när som helst och det går alldeles utmärkt att mejla mig om ni har frågor eller ringa mig så kan vi ha vidare samtal. Jag vet inte ens om jag nämnde att vi just nu också håller på och har minst 50 intervjuer eller samtal med yrkesverksamma designers som en del av den här processen för att också få feedback och tankar in från olika yrkesverksamma designers från olika håll och olika platser i landet. Så nu fick jag det sagt också. Men med det så tänkte jag tacka för mig och för oss idag och hoppas att ni är med oss vid framtida branschmöten om det här. Så tack så mycket för idag.